Nej, men när vi Stronghållet. Jo, därför det blir så mycket. Och du vet, många chest och någon innan diamant och sånt. Riktigt nice faktiskt. Och för nu är det inga hästgrejer som spanar. Nej, precis, för det tar ju inte plats i dem. Så nu får vi väl förhoppningsvis lite bättre skit. Som vi behöver. Jag vet inte, man har inte känt behov av... av... sånt. Jag ska ner på 11 så jag kanske kan hitta någon sån. Stenkästen är över, den andra kästen. Okay. Shit. Måste jag fan kunna hitta en där? Ska inte vara så jävla krångligt. Jo, det är ganska krångligt. Ja, min pick är snart slut så nu får jag fan hitta. Ska jag göra två diamond picks? Ja, kan jag. Eller en. För vad ska jag göra med allt iron nu när vi har... Jag vet inte. Ja, mycket. Vilket fall som helst så behöver vi en diamond pick. Oh, en zombie med chain armor. Mm. Varför jag skulle vilja ha chain, vet du fan. Med det här svängen. Alltså. I Minecraft. I got a diamond pickaxe. Diamond pickaxe. Men... Oh, det gick min sönder så jag drar tillbaka. Nu är Oscar också. Ja, det är. Vart fan är mine? Här. Ja. Jag tappar inte bort det bara. Nej, men jag hittade minen. Och det är mina extra igång. Och en diamond fick du till slut. 8, 4. Jag har en diamond pick. Och vi är 11 i kistan. Mm. Ha, det börjar brinna där borta. Fan, nice. Mm. Kolla så inte huset börjar brinna. Nej, men du vet, det stod ner. Ja, men kolla vänta lite, vänta lite. Nej, det där borta stod, jag trodde de var, jag trodde zombiesarna var inne vid huset, men det kan de inte, de kan inte komma in här. Nej. Nej, det ska man inte kunna. Nej, man tycker det. Alltså, jag hör zombies. Jag belyser lite. Nej, nu hör jag att de bankar på dörren. Mm. Det är bara minen. De kan banka. Jag håller på att ta Sugar Canes. Men hittar vi det än så har vi inte behov av Sugar Canes längre. För vi tar Sugar Canes på bäcken. Och... ja, fast då har vi fortfarande behov. Hittar vi det än så är det ju kanske sådana bibliotek. Mm, ja just det. För nu om jag ska gå på jakt. När, om vi sover nu så ska jag gå på jakt efter en village. För jag tror jag vet ungefär vart det kan finnas en. Ja, det är egentligen inte bara att springa iväg sådär långt. Ja, jag vet vart det är. Oh, jäklar vad mycket ägg. Jag fixar detta. Wow, en jävla spinne där inne. Nej, men va? Ja, oh, de kan ju spana på taket. Oj, måste ju få belysa där. Oj, vi har haft tur. Nej! Nej. Ja, jag råkar ramla ner från taket. Jag lever 28. Jag kommer aldrig tappa det heller, för tappar jag det då är det game over. Men du, nu är det massa två stenpelare här. Ja, men jag ska ju ta bort dem. Mm. Jag får belysa där ute också. Jag har inte belyst. Eller vadå? Nej, inte utanför vårt område. Nej, det kan vara så smart att belysa en bit ut. Mm. För jag ser att det är fullt. Det kommer ju minska mobbspaningen utanför. Nej. Vadå? Jag har ingen pick. Och det var ju smart uppstyrt att bygga det upp utan pick. Jag kan hugga ner dig, men då... ja, testa om du kan det. Placera ett block. Placera ett block så du kan få med det hela. Vänta.
Jag får ta med mig två här. Vänta, stå kvar då. Ja, vad ska jag göra? Vänta, jag kan... Ja, bra. What? Jaha, där slår på den där. Ja, du räddar mig, Dris. Ja, de kan inte ta sönder den heller. Tjena fan. De kan slå på den, men de kan inte ta sönder. Han kan slå på den. Hörde du heller? De bara bum, bum. Han gick mot den. Jävlar vad det regnar hos mig, eller? Frågan är, ska vi sova? Ja, det är jobbigt med regn. Nej, jag tycker det är lite mysigt Minecraft med regn. Jo. Bara, alla bara, hej, inte regn. Och så kommer något sen där, bara, regn, nice. Vad jag sen gillar regn. Mm. Ska bara plantera. Är du redo för att sova? Jajamän. Vet du hur man gör? Kanske. Stäng den dörren efter det. Jag sov nu. De facklarna gjorde mycket. Så, nu drar jag på en jakt här. Jag hakar. Ta koordinaterna här ifall att... Jag ska bara... Nu har jag koordinaterna. Ja, fast stenen var ju denna, som jag sa. Jaha. Vart tar vi här igen? Så... Vad kommer vi behöva? Ja, jag tar med mig en pick och svärd. Jag vet inte vad vi stöter på. Nej, men dör du så är det game over, så du kan hela kästen på det som jag sa. Men du måste ha plats, om vi hittar village så måste ha plats till grejer för att vi ska ju... ta stället. Chillar du? Ja. Har du koordinat då? Ska jag... Ja. Nej. Minus ett. Eller? Ja. Ja. Men det är noll. Säg noll överhuvudtaget. Vi ska nolla den. Den är på noll liksom. Den är inte minus eller plus. Den är noll x. Sen är det 200 liksom. Ja. 98. Nej. Ja, du visste ju så att jag hakar. Här där borta är det planes. Men vad fan, kan jag lika gärna tagit en dörr där? Har inte du... varit här ute? Har du inte varit här? Jag har inte utforskat så mycket. Här är det väl sugarkings? Men ja, vi kunde expandera sugarkingfarmen runt denna lilla insjön. Förresten, vi skulle kunna ta med oss en... vi skulle kunna ta lava där borta. Det finns en stor lava där borta. Det finns en stor lava där borta. Ja, jag har hört det där. Men ja, här är det ju lite sådär öppet. Där är lite flygande trän. Det vet jag ungefär vart. Flygande trän, det kan det vara det här. Nej, jag var borta. Jävlar vad det regnade. Hörde regnet? Nej, bra. Ja, jag trodde det var något... brusanslag. Ja, men det är brus, det är brus. Ungefär. Jag vet inte om jag kan brusreducera det regnet. Jo, det kan. Det är svårt där, ja. Ja, ska vi testa ditåt då? Men har du inte varit här ute då? Nej, jag var bara vid träden där. Och så tyckte jag att det var jävligt plain här bort. Men bort hitåt här kanske det är... Ja, det är vatten typ. Det är vatten. Ja, men om vi fortsätter hit. Mm. Bör det ju finnas någonting i alla fall. Jo. Så hoppar vi här. Ja, perfekt. Kan låta fåren vara om vi behöver klippa dem i framtiden. Ja. Med Sagra Keynes. Upp. Där är jätteplane där borta också. Det är väl där vi kommer ifrån. Ja, ungefär. Ja, vi går hit då. Det är ju en ö det där. Nej. Inte? Nej. Vad kan det? Du kan detta. Vadå, kan du detta ö? Mm.
Oh, rubber tree. Nej. Rubber tree i vanilla Minecraft. Nice. Det ser ut som något. Jag tar den där grisen, han kan få en smälla. Ja, det är bara snåra här. Du kan ju slakta alla grisar för det. Ja, det var ganska... Åh, jäkla många grisar. Ta alla grisar. Det är ju mat, för fan. Ja, jag tror det. Va? Jag tror det. Du tror att det är kanske mat, alltså? Ja, jag tror att det kan... Wow! Slår du mig eller grej? Nej, jag slog på grisen. Du gick väl in i grisen, antar jag. Ja, jag tror det var... Ja, det var något... Lagga eller någonting. Nej. Men, hallå? Här sån... Oh. Ja, konstigt. Så. Nej, men... Village finns det nog inte här vid. På denna... 25, man får nog springa tillbaka dit så att vi är typ... Ja, vi är rundar. Vi sträcker huset och så går vi rakt fram. Så kan vi bara gå rakt bak sen när vi ska... Boom. Jäklar vad djur då. Där borta var en jävla massa till. Du tar typ inte griset, jag har tagit allting efter det. Döda grisarna, sen springer du och då plockar du inte upp det du får av dem. Kolla, du tar inte upp någonting här. Nej, men jag tänkte jag tar det efter. Ett rosa får. Oj! Ja. Är det inavet? Nej, nej, de brukar vi olika färger. Det är inget konstigt. Och här är jätteplatt. Rosa på. Va? Jag ska bara dra och kolla. Oh. Vad är det för någonting? Oh, det är en sån inksäck. What? Ja, alltså det får man av såna här... Ja, riktiska. Jag vet, men... Så det har varit ett mord där, alltså. Du måste döda den. Okej, okay. Vi gör så här. Hallå grisar. Gynna vilket sånt här jag har fått nu. Jag har 44 stycken. Det är mat så det räcker länge kanske. Vad gör du för något? Vi måste kan springa igenom detta här eller? Ja, men jag sätter på render distance extreme här nu. Så ska jag se. Jävlar med grisar. Skämtar du eller? Nej. Jävlar. Det är jävligt sent. What? Skojar du? Är det grislandet? Nej, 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 nej! Vad gör du? Håller han på att ta livet av sig? Det är ju bara... Ett hjärta! Du skulle ta det försiktigt, hör du? Ja, men jag trodde jag nådde till vattnet. Nej, såna risker med vatten tar du inte, lille vän, i hardcore. Hur tänker du där? Är det lugnt? Nej. Är det lugnt? Jag hade det under kontroll ändå. Nej, du tog en risk, det gör man inte i hardcore, vet du. Det var ingen risk. Det är inte mycket på svärdet, jag behöver lite självförsvar, det är jag kvar på svärdet. Oh. Jag har en stack och 11 sådana biffar. Du får döda grisarna. Ser du någonting om vi går upp på berget här? Nej. Där kor, där behöver vi liksom, vi behöver ledder och dem liksom så. Nej. Jo, det hör vi verkligen. Det börjar bli... No. Ska vi be oss tillbaka? Ja, ta en stund och komma tillbaka också. Nej, men vet vi att det är inte så mycket, vi kan inte springa något annat håll i sig. Dör du en hund i och för sig? Dör du grisarna? Nej, inte. Det är level 29, alltså det är en level till 30. Kolla vad ett hjärta där, vet du. Ja, det var ju lite... Spring här, spring här. Va? Andra hållet. Här är ju... Och så upp på berget. Nej, inte upp på berget. Vi rundar. Är det något att slå en gris? Nej, det gjorde jag inte. Jag springer efter dig. No. Akta nu sånt här. Jag hoppar ner där utan skada, för jag gick vid på kanten. Du bara slänger den ner och... Bara slänger den? Så, jag var liksom nära döden liksom nyligen.
Ingen fara, jag har ju det här under kontroll. Jag behöver ju feather falling. Ja, men nu har vi ingen enchantment. Då ska vi döda de korna där då, om du vill ha det. Och vi kan göra ett enchantment table, men vi kan inte enchanta högen till level typ 4-5. Om vi tittar här av bokhyllor. Om vi tittar... Där är huset. Hittar det stället. Spring till huset då. Vad ska du? Kolla andra sidan berget. Ja, men... Det är det enda vi inte har kollat. Jo, jag har varit där bak och dödat. Jag har tagit får där bak. Jag har varit där jättemycket åt detta hållet. Så var du åt andra hållet. Tre ägg. Här fick man många ägg också. Det är bara att spara på ägg och sen kasta det farmen vi har. Jäklar vilka extreme hills. Här var det en kyckling jag var för. Nej, jag var inte längre än berget. Där nere är du. Ja. Vart är du? Nu uppe på berget. Du är långt där nere. Ser de inte? Du hade ju extreme, sa du. Det är fel berg du glor på. Ja, där. Jag zoomar in på dig nu så nu har bra sikt här. Men du ser var... shit. Ta det. Nu ser man det försvinna långt ner där på en liksom kant. Du slår. Eller på att ta alla inks också. Vad vi nu ska dem till. Nu ser jag på... Nu håller... shit, det blir natt nu. Det. Ja. Det var därför vi skulle hem ju, men då skulle du iväg på nytt äventyr. En ko. Nej, varför tar jag han? Jag skyndar mig istället. Upp för berget då. Det är game over för din där. Det är en pessimistisk inställning. Man får gå på sidan på berget liksom. Nej, jag springer rätt över här nu. Fuck. Då kommer du dö för att det är ett jävla stup på andra sidan berget kan jag säga. Nope. Alltså håller man i en fackla tycker jag det borde belysa lite runt den. För det är, ja. Fan, det är ju fan. Det är ju liksom. Fan, det är ju fan. Ja, men det är så borde det vara för att man liksom man håller i en fackla. Lyser inte den upp någonting då? What? En skeleton med iron armor? What? Kötta han kan få iron armor. Nej, men ska jag det? Ja, oh, fuck. Nej, eller? Ja, jag nu vet jag... inte det du. Ja, jag satsar på. Jag hade sett någon med full iron armor. Ja, många. Den spider är okej. Han rider på den. En spider är okej. Kan man döda dem? Får man något bra sådana? Ja, de är... Oh shit! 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 Det var inte så smart. Jag springer tillbaka. Det var idiotiskt. Jag vet inte vad du håller på med, men du... Han skadade ett halvt hjärta, idioten. Var inte huset? Shit! Och så hittar du inte till huset i heller. Vänta, jag ska kolla koordinat. Oh my god. Jag är inne i huset nu, inne i basen. And having safe time. Ja, jag har sprungit förbi det ganska hårt. Ja, du kanske sprungit på andra sidan berget där borta. Ja, det var just det jag gjorde. Aj, aj, aj. Jag försöker komma här nu, fan det är... Ja. Vänta, vart ska jag då? Dit. Åh, där var pumpkin. Fast nu vill jag bara tillbaks. Men vad fan? Bra jobbat. Nej, det tycker jag absolut inte. Nej, men jag fortsätter. Vi lägger in, de här kan vi smälta. Där är 55 iron. Bara jag som har lite panik. Ja. Men där har jag ju... Men jag springer till öken. Ja, men nu är jag rätt. Vad var... Alltså 0, 200. 100, okej, men då är det ditåt. Ingen minus. 0, 200. Men det är lugnt, jag hittar den, tror jag. Nej. Nej, jag vet inte. Åh, en creeper! Ja, men det finns överallt. En skeleton! Ja, det finns överallt. Det är mitt i natten du springer runt i nu. Vi springer ut mitt i natten på hardcore. Vi hade liksom goda marginal att komma in liksom innan det skulle bli mörkt. Så drar du iväg på ett nytt äventyr.
Så det, du får liksom finna dig i det, så att... Tyvärr. Nej, det kanske inte var det smartaste. Om vi säger så. Ja, men där är det berget, där känner jag. Nej, så springer de hit! Ja, fuck den kycklingen, det är många kycklingar ändå. Springer ut en och en annan, händer ingenting. Men Spidey-jockey. Så nu är det bara en till creeper. Är ni också såna? Nej. Nej! Dö ni inte. Vad håller du på med? Var är du? Men jag är på väg. Alltså, jag du har typ sprungit över halva... Du, så nu ser jag äntligen huset. Du har typ tribblat det äventyret vi hade innan, mitt i natten. Du kan nog se mig om du går upp på andra våningen. Åt vilket håll är det då? Jag är inne i dörren här. Jag ser det där. Det är då skador, kaktusarna också. Nu sover du. Nej, men jag skadar ingenting. Mm. Men sov då. Men du stänger ju dörren framför mig. Så, nu ska vi ta och avrunda den här sektionen innan dammsugaren här inne. Så, tack så mycket för att du kollat. Hej då! Hej då!